om ett träd faller i skogen, men ingen hör det. Gör det ändå något ljud? Hur kan man veta? Det pratas om att världen vi lever i inte mår bra. Hur påverkar det mig och mina kommande generationer? Ska jag göra någonting åt saken? Hur ska jag kunna tro på någonting som jag inte kan se med mina egna ögon? Ska jag bry mig om någonting fastän det inte påverkar mig? Ska jag tro på det jag läser? Varför skulle det inte vara sant? I så fall, vad är sant? Jag tror att jag vet mycket, men vad betyder det att veta någonting? Kan det jag tror mig veta påverka mig och påverka det jag gör?